Gut. Wow. Wow. Das wird doch mal so näher. Ja. Jag har lite säkerhetstänk i alla fall. Får se ifall det här, om du håller cykla en liten bit. Ta ju nära stranden såklart. Jag vill inte drutta i. Hallå. Så läckert. Wow. Oj. Det bär ju bättre. Det bär ju bättre om man för det trycker på två hjul såklart, två däck. Men oj oj. Fan. Det kan inte bli mycket bättre idag. Vilken gryta som har blivit här. Det är så häftigt att det är som en uppförsbacke som man ser. Det där var ett aningens uttjatat uttryck. Men jag hittade inga annat ord än magiskt. Va? Få uppleva forsen så där, när det fryser på sidorna så att man kan se höjdskillnaden. Det känns som att man kör en trappa upp så här, eller en som en härlig backe upp så här. Ja, det byggs på hela tiden och det skapas mer och mer såna här poler. Och får vi bara slippa snö lite till nu, då kommer det att gå och cykla där utan oro. Det som händer när man är väldigt nära land, då kan det bli så här. För där är det oftast en luftspalt mellan, så när det är luft mellan isen och vattnet, då kan det slå hål lättare. Men det sker oftast mellan stenar och där är grunt, så att det är som ingen fara. Åh! Oh. Ah. Magiskt.